Hejsan, nu står jag här tillsammans med Arne Hedström som bland annat är distriktsdomare och framförallt då ansvarig för de lokala reglerna här på Hills. Och nu tänkte vi beskriva, eller Arne framförallt ska ta och beskriva lite grann om vad som kommer att ske här på de nya arbetsområdena som vi har haft här på Hills. Så Arne, vad tänker du att vi ska göra? Vi kommer att börja med vad vi gör på ettan med de områdena som är där och med den nya dammen och bäcken. Ja, då står vi här vid det nyarbetade området på ettan. Och den här första delen med kullen och jorden, den har vi markerat med röda pinnar med grön topp. Röda pinnar som ni vet är ju pliktområde. Vad betyder den gröna toppen? Det är inte att det är grönt, utan tvärtom, det är en stoppsignal. Det är rött. Här får man inte spela. Så hamnar er boll här inne, så måste ni ta lättnad för pliktområdet. Och ni tar då lättnad enligt pliktområdesreglerna, skärningspunkten 2 klubblängder. Med ett slags plikt. Ni får heller inte, skulle bollen vara utanför gränsen, men er stans är inne i pliktområdet med spelförbud, så får ni inte spela bollen där. Men eftersom bollen är utanför pliktområdet får ni då lättnad utan plikt. Och vad som då gäller är att ni måste hitta närmaste punkt för fullständig lättnad. Det vill säga där ni kan stå och slå det slag ni har tänkt med den klubba ni har tänkt utan att er stans eller er sving berör det området. Och med den här klubban blir det då den punkten. Där skulle jag haft en peg att markera med, men jag får ta bilnycklarna istället. Och där har ni då ett lättnadsområde som är en klubblängd. Den längsta klubban i vägen förutom putten. Så får ni ett lättnadsområde som då ser ut så. Och där får ni då droppa bollen och fortsätta spela. Ja, när vi har kommit lite längre fram så övergår det röda pliktområdet till MUA. Även här med grön topp. Och den gröna toppen betyder här precis samma sak som för pliktområdet. Det är en spelförbudszon. Ni får inte spela här. Men eftersom det är ett MUA-område så gäller då det att ni får lättnad utan plikt. Och för MUA:n så gäller ju med en boll i MUA så är närmaste vägen ut den punkt där du har fullständig lättnad blir referenspunkten och så sen den vanliga lättnadsområdet en klubblängd ifrån det, inte närmare hål. Även här gäller att det är inte bara förbjudet att spela bollen utan man får inte heller ha stansen i MUA-området eller att svingen berör MUA-området. Och då blir det alltså på samma sätt att ni tar lättnad utanför MUA-området. Här på ettan har vi torvat då det nya området. Inte bara här utan det finns också på andra ställen på banan där vi har nytorvade områden. Och det gäller för samtliga nytorvade områden att det är MUA-spelförbudet. Alltså samma regler som med blå pinne med grön topp. Men vi har inte markerat alla dessa områden för att det skulle bli väldigt massa pinnar runt om på banan. Här får ni titta och se, är det nytorvat, är det synliga skarvar? MUA-spelförbudet. Ni måste ta lättnad för bollen, för stansen, för svingen. Ja, då står vi här på nya hål 10 och här blir det en blandning på nytt och gammalt. Vi kommer alltså spela ifrån den här tiden bland annat. Alltså tidigare hål 11:s tee ner till
grin nummer 10. Under byggnationen av den nya grinen som kommer att byggas längre fram. Här blir det en del regelsituationer som jag tänkte Arne skulle få kort prata lite om. Det är ju minst två problem man kan skapa för sig. Det ena är att man slår ner i dammen, i priktområdet. Det andra är att man spelar för långt och hamnar då där byggnationen av den nya grinen kommer att hamna. Och vi kommer åka ner nu till grinen och se hur vi löser detta. Ja, då står vi här nere vid tians grin och här har vi då, förutom bunkern, så har vi ett priktområde som markeras av pinnarna här och sen av dammen och dammens kant vid palisaden. Utöver det, och det här gäller ju då naturligtvis vanliga regler för priktområden. Utöver det så har vi de nu välbekanta blågröna pinnarna, MUA, spelförbudet. Och hur man tar lättnad för det har vi redan förklarat. Oavsett om det är markerat eller inte så har vi ju den regeln nu att nytorvade områden är MUA. Och så också där man håller på och jobbar. Även om det inte står pinnar där. Är det naken jord så är det MUA spelförbudet. För att hitta en rimlig droppläge här så har vi lagt en droppzon bortom grinen. Den droppzonen gäller då såväl om man har slagit ner sig i pliktområdet som om man är i MUA:n. Och här vill vi, med tanke på slänten och det torvade, att ni är väldigt försiktiga med att gå i det området så att ni inte sliter upp de nytorvade områdena. Ja, då står vi här på nya hål 11. Just nu står vi på 10-området för 10-41 och 10-45. Här har vi alltså torvat hela det gamla området som bestod av skog och berg och allt möjligt. Och fairwayn börjar ju ungefär 60-70 meter längre fram. Och hela det här området är alltså nytorvat. Och Arne? Ja, och då är ju hela det här området MUA spelförbudet. Ni får inte spela bollen härifrån. Ni får inte ha er stans i det här området. Och för att hantera bollar som hamnar här så kommer vi att droppruta till vänster nere vid bäcken framför MUA-området. Och alla som då har hamnat här i MUA:n och behöver och ska ta lättnad kan då göra det i droppzonen om man inte vill slå om bollen från tee. Så att här rör man sig alltså framåt. Om du nu har slagit ett slag som inte når fram till fairway så får jag alltså flytta bollen närmare hål. Ja, det får du. Det är ju en fördel, men det blir fortfarande ett ganska svårt slag från dropprutan och upp. Det är ju närmare, vad kan det vara, 180 meter eller någonting sådant. Så att visst, det är en fördel, men det blir rimligt. Bra, då åker vi fram och tittar på det området. Ja, då står vi här vid droppzonen på 11:e hålet och här får ni då droppa om er boll ligger i MUA:n eller om er stans är inom MUA:n, det vill säga inom det torvade området. Och det är då lättnad utan plikt. Lycka till!